Ingemar, vem var Börje för dig först och främst? Han var ju, vi lärde känna varandra redan på 80-talet början. Vi hade samma manager och sen blev vi grannar också. Så han var ju väldigt snäll och omtänksam och trygg att ha som granne. Var det han som väckte ditt hockeyintresse? Jag var hockeyintresserad redan innan hans karriär egentligen, på Sven Tumbas tid. Men sen blev det så mycket annat med skidåkning så att jag har inte följt hockey jättemycket. Vad har du för förväntningar på en sån här kväll då? Ja, men det ska bli spännande att se. Hoppas att det blir en rättvis bild av Börje. Kommer du ta chansen att gå och kolla på lite NHL-hockey i Stockholm här i veckan? Jag är tyvärr bortrest, annars hade det varit kul.